Hallå bloggen. Vi står här i... Någonstans på väg utanför någonstans. Vi ska till Stockholm. Mm. Och det är krångligt med bussen. Det är natt vill vi bara säga. Ja, men filma in här. Gerard ligger nämligen under bussen. Där. Och nu ligger han inte under bussen längre. Men... Han är en fena på att laga bussen. Känns det bra, Gerard? Nej. Jo då. På alla blogginlägg jag har sagt känns det bra av det. Och så har han sagt nej. Så, men här är vi i alla fall. Och så är bussen här. Så har vi en granne som tittar in oss. Om det funkar kanske. Om det inte låter konstigt då är det bra. Titta på en sätra med sina hundöron. Ja, titta. Den rör sig. Bra, då var detta blogginlägget slut. Ja, vad bra. Nu kan vi åka vidare mot Stockholm. Anders fick köringssopp. Hej då.